PISA-undersökningen som mäter elevernas kunskaper inom läsförståelse, matematik och naturvetenskap har kommit och visar att svenska elever rasar i mätningen. Jessica, Socialdemokraterna har styrt skolan i 8 år. Hur tycker du att de har skött uppgiften? Ja, nej, men det ser man ju tydligt resultatet att det har ju inte gått bra. Och det här är ju någonting som faktiskt har synts i årtionden. Så att nej. Inte alls bra. Det finns otroligt mycket som behöver förändras med svensk skola och utbildningsväsende, helt klart. Och vad är det för någonting som Socialdemokraterna har gjort fel att det ser ut som det gör idag? Ja, nej, men man kan väl säga grund och botten. En stor faktor här, vilket man också ser i undersökningen, det är ju att invandringen har påverkat i väldigt stor utsträckning. Och det är klart att den kräver väldigt mycket resurser. Det är väldigt mycket andra problem som uppstår i kölvattnet av invandringen. Det är språkproblem, det är kulturella problem. Den kräver resurser. Och lägger ihop det tillsammans med den här pedagogiken som har fått råda så otroligt länge nu. Det här med att man ska söka sin egen kunskap. Och man har inte fokuserat kanske så mycket på grundläggande saker som att kunna skriva, läsa och räkna. Utan det handlar om helt andra saker i skolan idag. Plus då den här bristen på disciplin, ordning och reda. Vilket gör ännu svårare för alla elever i skolan. Men kanske framförallt då för då lite mer resurssvaga eller invandrade som inte ens har språket. Och sådär. Så att det är ju en kombination av saker som vi måste liksom få ordning på helt enkelt. Vad kan göras för att förbättra detta? Alltså, vi tar ju sakteliga steg i rätt riktning. Vi ger ju läraren helt andra befogenheter. Till exempel nu att kunna lyfta ut stökiga elever ur klassrum. Det fick man inte tidigare. Det var ju nyligen nu ett fall också där en lärare blev avskedad. På grund av en sån här situation där eleven faktiskt dömdes. För att ha brukat våld eller vad det nu var. Men liknande sådana historier har vi ju då hört talas om. Så att liksom ge läraren mer befogenheter på det sättet. Och sen så också gå mer tillbaka. Släppa mycket av det här flummet som har fått råda. Faktiskt under både socialdemokratiska och borgerliga regeringar. Nu är det mer tillbaka till fakta. Det är mindre skärmtid. Man ska i grund och botten lära sig räkna, skriva, läsa. Ja, vi måste utgå ifrån det. Helt enkelt. Och sen handlar det om att försöka dra ner på invandringen till ett absolut minimum. Här är ytterligare ett exempel där vi ser att invandringen inte har fungerat. Den har varit för stor. Vi har inte klarat av det, vi och vi. Men styrande partier har inte sett de här farorna i tid och inte brytt sig. Men det här är väl ytterligare tecken på att det borde vara slutstopp nu. Tack så mycket, Jessica. Tack.